Martin Brag heter jag, är 33 år, jobbar på Brag och Frodell Mat här i Stockholm. Jag har gjort väldigt, väldigt mycket köttbullar. Det började väl egentligen i New York, där jag i stort sett gjorde alla köttbullar till restaurangen jag jobbade på där. Så det blev väldigt mycket köttbullar och då tävlar man med sig själv för att bli så snabb som möjligt. Jag tycker det går fortast att bara handrulla. Man plockar smeten och sen så bara... Så man får rätt mängd kött åt gången och sen så är det bara rulla. Mina styrkor som kock är att jag är allsidig, jag är snabb och jag är noggrann. Det ska bli väldigt, väldigt roligt att jobba med helskrej och färska pilgrimsmussel i skalen. Som är stora härliga. Men det var väldigt, väldigt oväntat. Jag gissade på fågel, trodde jag. Jag trodde det skulle bli kyckling och definitivt inte fisk eftersom det var fisk förra året med rödingen. Så det är riktigt, riktigt roligt. Jag känner väl att man lärde sig mycket från första året. Och nu har man väl lagt upp träning och sånt på lite annorlunda sätt och vet vad man kommer träna på och vad man inte kommer göra för misstag som man gjorde förra gången. Så att det är bra att ha lite erfarenhet och vet vad det handlar om. Jag tycker att man ska ha roligt när man lagar mat. Har man inte roligt när man lagar mat eller tävlar i mat, då kommer man inte göra en bra rätt. Här har vi eldad lax med miso och chichimitogarachi, sojamajonnäs, grön papaya och shiitake och en ostronvinägrett.